Så om vi panorerar åt höger här så ser vi det här lilla svarta tornet. Och det är där Mariahissen ligger. Det var där jag var uppe och tittade på fyrverkerier när det var 90-årsjubileum för Nobeldagen, alltså 1991. Då var jag där uppe. Tittade på fyrverkerierna, det var häftigt, men sen så råkade jag ramla ner. Åh, åh, vatten, stan är full av vatten. Åh, vatten, och här om natten så kom vi ut ett gäng från Opera. När det var någon som ropade från en båt, vilket håll är ni på väg åt? Så följdes vi åt till Karlberg, medan stan av morgonsolen fick rosa färg. Så här har vi då konstverket Stridstuppar. Res 1973 av Erik Elfven. Du ser man ju, 42 tuppar som slåss. Det här gillar ju dem naturligt. Och att tuppfäktning är förbjudet som sport tycker jag är lite synd för tupparna, för det här är ju sånt de går igång på. Försöka klösa sönder varandra. Sådär, jag har faktiskt aldrig sett en riktig tuppfäktning. Så trodde jag skulle gilla det. Men jag är inte, alltså jag håller inte på att döma tupparna för att de tydligen uppenbarligen gillar att slåss mot varandra. De har ju sitt lilla harem som de skaffar och försvarar mot andra tuppar som försöker ta över deras lilla harem av de här små hönorna. Det som jag ändå tycker är mest upprörande med den här är att andra fåglar har tagit sig friheten att bara skita ner den här konstverket totalt. Det är som att de inte respekterar tuppen. Nu ska vi gå vidare över bron till Kungsholmens för att se vad Holmen kan erbjuda oss denna soliga dag. Från en båt, vilket håll är... Vad tycker du om Västerbron? Jag tycker Västerbron är en enastående vacker bro. Så det här är ju 30-tal. Alltså det här är klassisk folkhems, precis byggd under ledelsen av folkhemmet och Per Albin Hansson och så vidare. Medan Sverige ska moderniseras, vi ska göra slut på fattigdomen, folk ska få anständiga hem och så vidare. Och bakom ratten. 8 augusti 1993, precis under Vattenfestivalen, så var det en flyguppvisning här av det här nya planet, jakt, attack, spaning, 37-39 Gripen. Och det störtade ju rakt ner här på Långholmen, eller Lången som vi brukade säga, det var alltid hit man drog på rundor. Back in the days när Jones var med. Ja, nej, det var lite pinsamt. Men tydligen så säljer de rätt bra ändå. Man får mycket bang for the buck om man köper ett JAS. Om jag hade råd skulle jag köpa ett JAS rakt av. Nu har inte jag de pengarna, så jag hoppas på att YouTube kanske kan. Så, dags att dra vidare nu. Vi sticker. Så nu är vi precis där Rålis, Rålambshovsparken för de som inte vet, möter vattnet, Mälaren. Och här borta börjar Norr Mälarstrand och det är dit vi ska ta oss. Vi ska vandra hela Norr Mälarstrand, berätta om lite sevärdheter, historia. Och avsluta den här lilla strapatsen vid Stockholms stadshus. Nej, vi kör nu, kom igen. Let's go. Vi ser här framför oss den tidstypiska algblomningen. Nu är jag lite dålig på sånt här. Jag vet inte om det här är giftigt eller inte. Det är det säkert. Jag tänker inte prova. Tror du inte det där är pollen då? Nej, alltså...
Det ser fan ut som pollen. Hägg. Ja, hägg kan det vara, men det finns andra. Det är inte bara hägg som pollinerar på den här tiden, utan det är rätt många olika växter. Så här bakom är ju en helt ny cykelbana som är väldigt bred. Det är ju för de här pendlarna som kommer från och åker över Alviksbron. Heter den inte, jag kommer inte ihåg vad fan den heter nu. Men från den delen av Tranebergsbron, precis där. Tranberg. Och det här har ju varit länge nu en konflikt, ett konfliktområde. Det blir konflikter mellan de här pendlingscyklisterna som vill köra snabbt som fan och de som står och kör för att köpa mat för foodtrucksen. Och jag fick det här via en av cykelgrupperna jag är med på fejan. Att det hade blivit handgripligheter här. En cyklist, han var sur, cyklar alldeles för snabbt, kör nästan på någon eller kör på någon. Och sen åker han på spö. Flera människor ger sig på honom, till och med folk springer ut från foodtrucks för att hjälpa till att spö på den här cyklisten. Jag tänker inte döma någon, jag vet inte, jag var inte där, jag såg inte vad som hände. Det kan finnas anledningar till att man vill spö på odrägliga cyklister. Jag har aldrig blivit utsatt för hot som cyklist därför att jag har vett att bete mig respektfullt, trafiksäkert. Jag gillar cyklism. Jag tycker att fler människor borde cykla. Det är bra. För typ allting. Miljön, Greta, hon gillar cyklar. Tror jag. Jag tror inte hon kan cykla. Kanske med stödhjul, men det är inte det som är poängen. Som vi ser nu så är det ju inte cyklisterna kommer fram med dem. Så, jag vill tummen upp. Nej, men vi taggar vidare, jag pallar inte mer här nu. Kom igen nu. Den här fågeln, här borta sjöfågeln som hänger med de manliga gräsänderna. Jag har ingen aning om vad det är för någonting. Jag är inte någon fågelkännare, ornitolog, whatever. Så, om den som ser det här, om du vet vad det här är för fågel, skriv gärna i kommentarsfältet. Jag är inte den blekaste aning. Det vore kul att få lära sig någonting nytt. Kom igen, vi går nu. Rullar det? Mm. Så här har vi konstverket Fabeldjur, rest 1975. Och det här är tydligen från Fablernas värld. Det känns som att det är samma tidsperiod som de körde stridstupparna där vid Hornstull. Så det var väl någon gång, det var väl någon gröna vågen. Man vill få in lite mer djur och natur i konsten i Stockholm här. Jag tycker jag applåderar försöket i alla fall. Men kom igen, vi sticker nu. Alltså, vad fan är min cykel? Vad fan har de gjort med den? Oh my god, alltså det går inte att lämna en cykel obevakad i Stockholms innerstad. De har kört svavelsyra på den. Allting. Jag kommer ta upp det här med försäkringsbolaget. Det här är fan inte fräscht alltså, att de gör så här mot min cykel. Så dagen till ära. Och så nu hänger jag här med flickan. Så vi tänkte köra den här, eftersom hon är naken, det ser ju alla. Och så då tänkte jag köra dagen till ära. Hedra Evert Taube, som skrev nudistpolka. Hon är nudist. Hon är på väg att dansa polka. Och den går så här. Inte dansar jag vals när det passar dig alls, är nudistens attityd. För valsen är man pryd. Men så polkan går i nord som i syd. Går det ur, går det dur, ut i skur i kultur med en frisk och fröjdig fart. Och vad det är underbart att få naken dansa polka. Hoppsan sa, se upp i svängarna. Hoppsan sa, se upp i svängarna. Polkan går på gröna ängarna. Polkan är nu nystens musik. Och hur skönt att utan kläderna långt från halen. Så det här var ju då 10 december 1991, Nobeldagen. Och det var inte bara Nobeldagen, utan det var även 90-årsjubileum.
För att första gången som priset delades ut var 1901. Det var... Dagen började som vilken dag som helst. Det var i skolan. Eriksdalsskolan då. Och sen fick jag med mig Matilda hemma. Och vi låg nästan med varandra. Det blev inte så. För jag vet inte, det var någon, jag tappade lusten mitt inne i det här. Och så istället ringde Thomas mig och påminde mig att vi, alltså Thomas, jag menar T-Mouse. Hans artistnamn, T-Musen. Så han sa, fan Fredan, vi ska upp till kolla på förverkerierna ikväll uppe på Maria Hissens tak. Så jag bara, ah, men fan, självklart, det är klart, det är där vi ska vara. Så vi stack dit i alla fall. Vi tog oss över den livsfarliga vägen, för det fanns två vägar upp. Det fanns den säkra vägen och den livsfarliga vägen. Vi tog ju alltid den livsfarliga vägen, därför att vi var unga, hormonstinna pojkar som ville visa oss på stuva linan. Inte visa oss fjolliga inför de andra grabbarna. Det är ju grupptryck hela tiden här. Så vi tog oss över i alla fall och så träffade vi på två goda vänner till oss. Det var Max och Magnus. De var redan där när vi kom dit. Och så för att titta på förverkerierna. De hade ju tagit den säkra vägen, eller som vi brukade säga, fjollvägen. Så ja, men det var trevligt i alla fall. Vi tittade på förverkerierna. Det var inte så jävla... Det smällde. Flyger grejer och regn av kemikalier. Sen när det tar slut ska vi tillbaka och Max och Magnus tar ju den så kallade fjollvägen tillbaka. Medan jag och Thomas tar kukmätarvägen. Vem har längst kuk? Och det är där man försöker dra saker till sin spets för att visa vem som är mest macho. Så vidare. Jag försökte köra det här mest. Och det ledde till att jag höll mina händer på en järnstång som helt plötsligt gav vika. Jonas, han visste att en av de här stängerna var lös. Var loss. Lös. Den lös. Nej, den lös inte, men den var loss. Och jag ramlade ner huvudstuplöst. Snurrade genom luften. Och lyckas på något sätt vrida mig så att jag hamnar på höger sida och skyddar huvudet med min hand. Det här var inte populärt. Thomas, han började grina. Alltså T-musen pratade om det. Han började grina. Sprang iväg. Eller sprang ner till mig och trodde att jag var död. Men jag är ingen person som bara lägger ner där frivilligt. Utan jag kämpade. Max sprang hem till min pappa, hämtade honom där. För det var ju i närheten. Och så farsan kom tillbaka där också. Och någon som var vittne till det här hade redan ringt ambulans. Och farsan blev livrädd. Jag hade tydligen tuggummi i munnen. Som jag spottade ut när farsan kom fram. Och han trodde att det var tänder jag spottade ut. Men det var inga tänder som försvann. Några hade blivit lite intryckta. Men vi räddade situationen sen. Så... ja, nej, jag gjorde det här som en enkel kukmätartävling. Vem är hårdast? Och det var då den dagen jag visade var skåpet skulle stå. Ingen kommer knäcka mig när det gäller att köra en saltomortal från Maria Hissen. Landa på kullersten
och fortsätta. Det var omkring, ingen har mätt exakt, men det var omkring 15 meter i fritt fall. Det kan ha varit 10 också, men 15 låter hårdare, så vi kör på den. Och det var kullerstenar nere, sådana här riktiga kullerstenar, stora runda. Så att man landar maximalt hårt. Asfalt hade ju varit att föredra. Det är ändå lite fjädrande och mycket flatare. Så jag skadade mig ordentligt. Jag tillbringade, låg 10 dagar på intensiven på SÖS. Så var en upplevelse bara det, och jag hade hallucinationer, vanföreställningar, alltså det var en regelrätt psykos som jag gick igenom där. 15 år, fullpumpat på morfin. Så det här ärret i alla fall, det är ganska långt. Nu är det lite väckat, men man har stärker på. Det här var i alla fall, jag krossade hela armbågen. Så de fick öppna upp, försöka få de här kotorna som var helt trasiga, binda ihop dem med titantråd. Det gick, det blev inget bra. Det blev inget bra, det läkte inte väl. Och än idag så kan jag inte räta på den här armen. Men tänderna fick 4 tänder överkäken intryckta, helt böjda. Så jag fick, de tog mig till tandkirurgen under den tiden jag gick på Moffe där uppe och satte någon stor massiv tandställning bara för att rätta upp de här. Och några år senare så fick jag ändå, det började med rotfyllning, jag fick rotfylla alla de här tänderna, och sen några år efter det så nej, vi måste dra ut dem. Så de drog ut de här 4 tänderna och ersatte det här med porslinständer som sitter faktiskt i titanskruvar ännu idag, nästan 30 år senare. Jag råkade ut för så kallad multitrauma. Det vill säga att det var skador överallt. Och de var oroliga, om vi kommer ihåg han Ronny Pettersson, gamla räsråkaren här. Så körde bil som dog 77 eller 78, 78 tror jag det var. Han råkade ut för en våldsam krasch när han bryter så många ben i kroppen att benmärgen kommer ut i blodet och bara orsakar förstoppningar i lungor. Så han dog ju på grund, och det här, de var lite oroliga för det också, att det, här, det var så många benbrutna att benmärgen skulle leta sig ut i blodet och bara ta död på mig. Men det hände inte. Så klättrade vi så där, fast på andra sidan. Alltså, I can do it! I can do it! Jag kan fixa det här på en sekund. Jag kan fan klättra över här. Vi ska få se. Försöka sammanfatta hela den här upplevelsen, så jag tyckte det var rätt häftigt att bara se sjukvården, intensivsjukvården, hur det fungerar. Jag var där på plats, jag var huvudperson i mitt eget drama. Men jag fick se dem här i alla fall, jag tyckte de skötte det så jävla snyggt. Nu drar vi sticker vidare nu. Så nu är vi här, Stockholms stadshus återigen, och det är den 5 juni, imorgon är svenska nationaldagen. Och vi har samlats här för att beskåda farao Ramses, nej, Birger Jarl var det. Jag såg helt fel här, det är Birger Jarl. Det var ju han hängde mycket på Birjalsgatan förr i tiden när det var lite hett och sådär. Det var när han kändes dörrvakten, hängde vid spybar. Och tydligen så coolade han, jag tror att det var under covid-epidemin.
Så nu ligger Birger Jarl här i alla fall. Jag trodde du var den jävla farao Ramses. Det här är min gamla homeboy Gustav, men vi kallar honom för Gusta. Gusto, det är lite så här spanglish. Gusto, mucho gusto amigo. Gustav Sandberg, han var ju skulptör under den här tiden när de byggde hela stadshuset. Så därför fick han sin egen byst uppförd. Och han ser väldigt sträng ut. Men det var inte egentligen. Han var ju en jävligt skön kille. Och han gillade att festa, dansa. Han gillade salsa. Det var så här. Många stockholmare känner inte till vart man äter billigast stan. Och det är här bakom stadshuskällan. Här äter man allting under 3 kronor. Du fattade inte ens skämtet. Min morsa Harriet, du känner henne. Hon var mods. Hon gick omkring en grön arméparkas. Drog omkring i stan. Trodde att hon var häftig. Hon var 14 år. Alla garvade åt henne. Men det visste inte hon, för hon gick omkring i sin ungdoms illusion att hon ägde stan på något sätt. Och sen kom de här, alltså de här Steffa och Kenta som knarkade sönder sina liv för modsen. I vilket fall, oavsett vad som hände, så det var många som offrade livet för det här. Och det här är för Steffa. Oh my God. Det här är för Stoffe. För Steffo, vad heter han? Den där som hade en Tannqvist. I vilket fall, den här är för Stoffe och Kenta. Jag minns dem som igår. Just idag är jag stark. Just idag mår jag bra. Jag förs framåt av kraftiga vindar. Just idag är jag stark. Just idag mår jag bra. Jag har tro på mig själv på min sida. Jag har väntat så länge på just den här dagen. Och det är skönt att den äntligen kommer. Jag har väntat så länge på just den här dagen. När den kommer. Kommer! Jag ser måsarnas flykt. Jag ser solglittrets dans. Jag ser framåt mot härliga tider. Jag ser kvinnornas del. Jag ser ögonens glans. Jag tror på mig själv på min sida. Jag har väntat så länge på just denna dag. Och det är skönt att den äntligen kommer. Väntat så länge på just denna dag. Den ger lust. När den kommer. Jag hör skrattande barn. Jag hör slussarnas brus. Jag hör telefon som kan leva. Jag hör inre musik. Jag hör vindarnas sus. Jag har tro på mig själv på min sida. Jag har väntat så länge på just denna dag. Och det är skönt att den äntligen kommer. Väntat så länge på just den här dagen. Den är lust när den kommer. Du är trött på det, jag skiter i.